Hela glada ekonomistudenten, ni håller på med er marknadsföringsuppgift nu och jag tänkte jag skulle hjälpa er här lite med varumärkets tre betydelser. Ett tips är direkt att ni kan titta i boken på sidan 200. Där har de faktiskt bra beskrivning på detta i den grön-turkosa rutan där. Så kort ska jag dra här bara över hur ni kan tänka. Till ert företag, se om det finns någon form av logotyp som de associeras med. Själva logotypen, det kan vara en bild, det kan vara ett märke, det kan vara namnet eller bara ett bokstav i namnet som är på något sätt det som kännetecknar det företaget ni tittar på. Och det är lite av den grafiska identiteten, det vill säga det som man faktiskt, när man ser det här namnet eller den här bilden, så tänker man på företaget, det är det som man har tänkt att man ska göra. Och det ska ha då en viss särskiljning, alltså det ska vara unikt på något sätt i förhållande till hur andra företag ser ut. För om det inte är unikt så kommer man ju inte att tänka på just detta företaget, utan då kan det ju vara för någonting annat som helst. Så från ert företag då så kan ni beskriva just den här. Hur ser deras logotyp, bild, så att säga grafiska identitet ut. Tänk sedan på att detta ska då vara skyddat på något sätt. Så att inte det andra kan kopiera det. För då är det ju ingen idé att man jobbar med just detta om vem som helst annars ska kunna kopiera det. Så det kan ni prata lite om. Och sen också den tredje biten här. Att man tänker på vilka saker som, när man ser just den här logotypen eller namnet, som man vill att kunderna ska associera med det. Och det är coolt, häftigt, dyrt, exklusivt eller gott kanske. Eller miljövänligt eller vad det nu än är för någonting. Och det är de här tre delarna som ni bör skriva om under varumärket och dess tre betydelser. Om det nu är så att inte jag är lärare så glöm inte att stämma av med er lärare hur de tänker sig att ni ska skriva om varumärket. För det finns andra bitar man kan skriva om där också. Och om ni gillade eller tyckte det här hjälpte er så tryck gärna på tummen upp. Lycka till allihopa!